startad. Ja, hej, mitt namn är Justerit och välkommen tillbaka till Wizard with a Gun. Jag spelar med... Ruffe. Det är bara... Ruffe. Ruffe, ja. Eller bara för oss att fortsätta, men jag behöver lite bullets. Men jag försvann all min inventory. Ja, all inventory är borta. Vänta, vi kan inte ta oss tillbaka här, nej. Nej. Det var ju synd. Hela inventorn var borta. Mm, jag märker det. Men jag måste ha skott, jag har inga skott kvar. Jag har några i ett vapen. Men du måste ju ha resurser för att kunna göra bullet, så... Mm. Det är bara slå trä. Ja. Jag hoppar in så länge. Så timern kommer börja. Men vad ska du hoppa in när du tar några vapen? Nu ska vi ju... Ja. What? If you go through the doorway, you will be starting a new expedition. Ja. If you die during an expedition, you drop all your items out of your backpack and return to the soul tether. After 60 seconds, all tower doors will close, locking the end, blah, blah, blah. Okay. Noll. Har du kommit där nu? Ja. Jag är. Håll inte med. Snabbt man förstör ett trä nu. Mm. Ja, ett skott kvar. Oj, någon skott. Du hade ett skott kvar. Du ser, där har jag fortfarande lite skott kvar. Wow, den är ingen damage för waterbullet. Ska jag springa ner och ta den jävla katten innan? Ja, det skulle jag säga. Jag är redan på väg, så. Mm. Ja, jag kan inte göra så mycket där nere ändå. Men... Ska vi se... Vad är det där då? Ja, det är en till sån här jävla... Ah, fina grej. Nu fick 3 minuter. Mm. Snälla, hinn innan de spanar. Snälla. Rann på det strand. Au. Så, katten är död. Jag skulle göra någon bänk, men nu har alla 4
Jag ska försöka hitta den jävla kuken också. Nej, det är inte 100 enchantress. Jo, det kan man ju se det i och för sig. Men... Ow. Men ja, jag behöver ju samla på mig lite resurser känner jag i alla fall. Innan vi drar oss tillbaka. Ja, men du behöver inga skott eller? Hä? Du behöver inga skott eller? Nej, inte alla de här vapnena. Vi kan ju göra skott när vi är tillbaka i basen så. Jävligt gött att hitta en sån som man kan göra skott på. Mm, men det finns där vid vad hon heter. Ja. Mm. Ah. Vad är det för hjärta du vet? Jag fick en pet. Jaha. Det var det de skottade mig till då. Ja, den jävla utrosäcken här på andra sidan ön också. Jag tror det kan vara bossen eller? Varför attackerar han mig då? Jag tror inte han attackerar dig. Tror han attackerar dig, jag attackerar. Jag tror ingen damage av det. Mm. Men det är bra. Han är lite damage, mer damage än jag gör nu när jag inte har skott kvar. Mm. Men det gäller om vi tar oss tillbaka till basen, skapar resurser och så varför blinkar healing item? Ja, det var att vi hittar den. Okay. Det är ju någonting. Potion brewing station, det är ju bra. Vi pratar om den station, okej. Okay. Ja, det var bättre om man haft en sån... ...gunslinger. Jag får skapa en bullet sånt, tror jag. Ja. Mm. Ja, den attackerar katten automatiskt. Träffar jag den inte i alla fall. Nu! Nej, jag har fan ingen boss. Nej, men ska vi ta oss tillbaka då, eller? Ska vi göra? Slipper vi KO sen på den här rundan, så. Ja, där har vi Tomes i och för sig först. Så här. Jag fick inte med mig min pet. Nej. Så lägger vi in dem. Då ska vi se. Research. Har du stone och en glas eller? Glas tror jag inte jag har någon då. Ska vi se. Ice chunk. 14 sten. Jag har ingen glas, nej. Men jag har sten om du då? Ja, nej. Här. Det behöver inte då. Ska vi se. Det var ju för att få
den potion crafting boken. Mm. Så. Ska vi se om jag har råd med den då. Har du en arcane tome? Jag vet inte om man delar på dem. Ja. Vad bra. För då bygger jag även, ska vi se. En frost research station. Kan bygga en bredvid fire bara för att. Boop. Upgrade. Har jag inte dem med. Då så. Fan var det där? Ah, fire trail. Undrar de låser upp de här andra världarna? Jag tror vi låste upp en ny nu där va? När vi la in alla gears eller? Jaha, du menar dem? Ja men det kommer nog allt eftersom. Men så. Där har jag skott på den. Skott på den med. Byter jag till. Och den ska jag också byta skott på till. För fire och ice kostar även iron. Så det behöver vi lägga in massa grejer på i furnace. Vad sa du nu? Ice bullets och fire bullets och de här kostar iron. Så vi behöver lägga in det så mycket scrap som möjligt i en furnace. Ja, jag har gjort det. Mm, jag la in mer där. Efteråt. Har vi någon bag eller storage eller? Ja, jag vet inte varför de inte landade där. Det stod att de inte landade där. Ja. Ser inte ut som de gör det bara. Eller plockar den upp från det? Förut. Ligger en storage. Nej. Två. Där. Just det, vi kan uppgöra det nu. Nej, jo. It's a trail of cold. Jag lägger in allting i min, från min inventory så. Behöver inte tänka på det ifall man skulle dö igen. För där är ju ingenting speciellt vi kan göra med det. Och researchen har vi inte råd med mer än så länge. Vi behöver mer tomes och tomes egentligen. Mm. Jag drar tillbaka tiden då. Frågan är ju om ju mer tomes eller ju mer cogs vi lägger in desto helare blir världen vi ska till. Det känns lite så. Vi drar tillbaka tiden mer och mer. Mm. Det är en spöke det. Spöke? Mm. Okej. Ja, det hade vi. Vad hittar du för något nu? Det är samma som förut. Ja, okej. Fan vad hon pratar. Mm. Var det någon portal? Vad sa du? Var det någon portal du hittade eller vad? Nej, det var en sån vanlig kart. Hade inte vi alla gears? Eller måste man ha alla gears samtidigt eller? Vi låser ju upp nya gears efteråt. Nu har vi ju tagit del 2 i den. Så nu ska vi låsa upp del 3 med fler gears antar jag. Det som vaktar här va?
rullar jag in i skottet då. Ja. Det är en sån jävel, ja. Jag ska nog byta vapen, tror jag. Au. Nej, det där var inget bra vapen mot honom. Jag är nästan död. Jag har en tendens att hoppa ut ur attacken och sen hoppa in i den igen. Mm. En bit utanför. Så fick vi lite mer tid. Vad sten vi behöver? Ja. Eller metal. Metal behöver vi massor av. Och tomes. Där var en gear också. En get? Så. En get? Ja. Mountain goat typ. Billy corn. Fan, nu har du inte träffat den nu. Nej, jag skannar den först. Då är det ny fiende. Au. Har du ett liv? Mm. Jag är nere. Varför det då? För jag blev träffad. Och där dog jag. Jag ska göra eller? Jag hade bara 5 sekunder eller något. Så. Tjuv! Tjuv! Nej. Det är ju mitt nu. Som sagt, tjuv! Tjuv! Jag håller koll på vad som du hade och vad som jag hade. Nej fan, vi delar ju skiten ändå. All research vi lägger går ju till båda. Så. Men en potion maker och så lite healing potion var bra för bara lite healing från bären och se och så är ju ingenting verkligen. Det kan vi göra nu, så vi kan snabbt göra ur då. För jag hittar en glas till. Mm. Jag ska gå upp och kolla på den här jävla grejen högst upp eller? Ja, om du vill så sett. Hur långt är det? Det kan jag inte svara på. Ganska långt. Ser ut som det ligger ett vapen där också. Bossen där också. Det var random boss bara. Oh. Small brain, då är det det eller? Du har sån bra humor alltså. Mm, vad tycker du? Repetera samma skämt om och om igen. Det är det man ska göra. Tills det blir roligt eller vad?
Ja, det är ju roligt hela tiden, därför måste vi göra om det. Ja. Mm, vad kul det här. Bandit. Jag är lite upptagen med några jävla torn, typ. De skjuter på de man hade i början. I den här tutorial-grejen, typ. Au. Jag skojar, eller? Så. Ja. Nej, precis när jag hittar en och dödar så tog skotten slut igen. Det här är en potion med 300 liv, det är bra. Jag har till gear. Nej, också. Tillbaka. Går vi tillbaka, slipper vi den här skit. Ja. Fan, den är ju så nära bara. Det är något jobbigt så skiter vi ut, men... Var någon stor sak eller vad? Fan, kommer vi in? Tvungen att förstöra en massa sten för att komma in. Jävlar. Run. 500 katter. Vi kan inte göra någonting när vi har skott på det. Mm. Vad fan. Hjälp oss, Hilda. Hjälp oss. Är du på G, eller? Ah, ja, jag är precis här, typ. Oh, tack, Jor. Oh. Jag ska bara försöka skanna den här skiten innan den... Så 20 metal scrap ska göras nu. Ja, man kan inte göra mer. Kan jag göra, ja. Oj, förlåt. Förlåt. Hä? Du får nog lägga in dem igen. Nej, förlåt. Var inget. Upgrade behöver jag charcoal för att förbättra bullets. Det är... Och där behöver jag arkana. Frost research.
Men du har redan lagt den. I Frost har jag inte lagt en del. I Vaporator menar. Vaporator. Nej, den har jag inte gjort. Jag har researchat den, men jag har inte gjort den. Nej, vi måste ha den för att få vatten och sånt. Alltså. Mm. Den kan vara bra vi gör sen också. Om vi får... Jag har två till glas. Jag har en. Arcana Bank. För då kan vi tömma våran Arcana innan vi går in. För det tappar vi tydligen också när vi dog. Heal 10 every second i 60 sekunder, så den är ändå ganska bra. Mm. Den increase speed och den healing. Just det, jag ska göra bullets. Jaha. Ja, det var inget sånt bara. Kikar. Den kan vi göra också. Så. Fear bullet. Fear bullet eller vad sa du? Mm. Okej. Okay. Har du metal scrap? Två stycken. Ja, en. Resten ligger i furnace. Ja, jag har det. Det är lugnt. Ja, då så. Varför kan inte jag göra det då? Ja, poison-grejerna. Den kan vi göra. Mix-siffran går egentligen inte att... Potent and use poison. Reload range. Den gör ju mer damage än den gör faktiskt. Jag slösar bulleten först bara. Mm? Avställande. Vadå? Jag behövde en metascrap. Jag har en metascrap. Ja, jag med. Mm. Ja, då så. Weak poison. Damages the eyes and muscles. Tangibly. Ja, det har jag nog i och för sig. Ja. Nej. Det var dit jag skulle. Men poison... Använder jag det då när jag gör? Det är bättre att jag kollar här borta. Ska vi se om vi tar den. Nej. Jaha. Mm. Vad fan gör du här då? Låser vi upp den i wheelen? Nej. Kan man välja på något sätt eller? Det tror jag inte. Det står bara att du kan backa time. Jo. Kan du? Vad blir det för skillnad då? Jag vet inte. Tutorial kanske. Här har du stjärnor. Reveal map.
Reveal map. Jag vill inte bara gå på den med gång eller? Ja. Se vad det är för något. Då har en boss vid också. Jag tänkte att jag skulle döda de här jävlarna så vi kunde få lite mer tid. Döda kattbossen så länge. Så. Jävla armé av katter som skulle komma tillbaka efteråt. Mm. Jag sprang förbi dem förut. De kommer hur många som helst. Mm. Vad fan är det där för något? Nu kommer katterna igen. Mm. Ja, det ska jag. Groundly, åh, oh, nice. Vad fan gör man då? I vanlig inventory, eller? I. Ja, men vi har ju fått, vi kan låsa upp en ny bild. Ground layer, jag behöver wood. Och då har vi i stan här. Jaha, är det en ny stan? Ja. Fan vad snabb den där jävla attacken är. Åh, fan. Mm. Helvetes skitspel. Vad då? Vad är han för något nu? What can I do for you, wizard? Nej, han kan bygga vapen åt oss. Mm. En rifle behöver två till metal scraps för. Och där har du S. Den här. Bam, bam. En till vad? Metaskräp. Ja, jag har den, du skulle behöva. Ja, jag har den med. Mm. Men shotgunen har jag, SMG har jag, rifen har jag nu, pistolen har jag. Så. Just det, jag skulle ha trä.
Så. Och så skulle vi bygga den. Men nu saknar jag metal scrap istället. Oj, där har du. Mm. Tack. Så. Jaha, ska vi rädda den även också? Mm. Ska vi se, vi kör så länge. Och då är det 4. Jag ska öppna min inventory. Jaha. Jag behöver en arcane box. Kan jag göra den jävla vapnet? Ground gun eller? Machine gunnen som de... Men det kanske var ground... Ja, jag har. Fick 10 wood. Ja, arcane wood, ja. Jag ska inte spela på PC. Ta bort mina knappar eller? Vad tror du? Vanesak. Mm. Men så vill vi se, jag la mark för att komma åt den där portalen också och se vad den gör. Eller om det är en alternativ väg tillbaka kanske bara. Mm. Eller om vi kan låsa upp den överhuvudtaget. Ja, jag går fram och kollar. Use doorway. Behöver 11 till arcana. Ja, det är. Fem till arkana behöver. Jag har 150. Ja, men använd då. Jag frågar om vi kommer ut på någon annan ställe nu eller? Kanske. Det är om vi har 5 olika vägar in i världen. I basen, om det är det. Mm. Men går... Ska vi gå vidare? Vi kan låta vara så länge. Så går vi hit när tiden börjar ta slut. Ja, ah, right. Ska vi se, 4. Jag har inte fått min än. Här är det någonting också. Någon crafting grej. Och nästa kugghjul. Sewing. Ja, ah, vi skulle kunna göra ny gear, I guess. Ja, det är öppet. Ja, kan byta det lite bättre open. Freeze! Motherfucker, freeze! Nu måste vi få tid av det här då. Ja, det hoppas jag. Ser inte så ut. Fick allt. Vi fick ingen tid. Vi fick bara en gear. Nej, vad fan. Nu går vi dit. Ja, det var precis.
Ah. Kan jag göra det nu då eller? Borde du ha dem? Eller saknar du något fortfarande? Nej. Jag saknar... Nej, jag fick ihop dem vad det nu var jag behövde och så behövde jag metall så den... Precis vid inte han så. Ja, men kan vi pröva den jävla teleporten här då? Ja, den är precis vid oss här. Ska vi se, 4. Så. Vi kom till en annan del av här va? Vi kan dekonstrukta den om vi vill. Teleport till sol. Upp. Ja, nu kan jag faktiskt göra så här också. Ska vi se. 4. Jag växlar lite mer här när du bara går. Jag bara går, ja. Nej, det var en... Du kunde gå ut, hörde du? Jag teleporterar ut. Constructor sewing machine. Done. Jaha, jag kan bara ta bort. De andra två gångerna där. Ja. Men här kan man enchanta sin utrustning med få mer liv eller liknande. Reduce chaos damage. Och... Där ändrar man utseende på det. Ja, det är bara olika grounds. Det är bara speed. Den känns ju som den kan vara ganska bra. Åh, har du en tome eller? Den ligger nog i väskan, eller i min kista där borta. Just det, jag har ju grejer i kistan med kanske.
Ingen tome. Skuzi. Nu jävlar. Det hade du ju. Så. Och då kan vi få shocking bullets också. Lightning research. Oh. Och så har jag inte råd att göra den. Om du tar 6 tomes. Lägger 6 i kistan. Nej, men då så. Fan, behöver jag mer? 5 sten, men sten har jag, vet jag. Så. Vet du vad som inte drar? Mer liv. Ja, du la in det i din vapen, eller rustning? I min... I hjälmen, ja. Ja, jag tror jag avslutar mitt avsnitt här, eller väl? Mm, det är jag med, så ses vi nästa. Yes. Mm. Aj, aj. Detsamma. Aj.